Ja, vi ska säga det att I helgen så hölls Folkets demonstration på Normans torg i Stockholm. Arrangörerna menar att det här är en opolitisk folkets röst mot regeringen och till exempel den förda eh, flyktingpolitiken. Men minst en av arrangörerna är aktiv sverigedemokrat och i leden flera tongivande inom extremhögern och även huliganer. Men Välkommen hit, eh, Annelie Sjöberg, du är centerpartist. och du talade på den här demonstrationen. Mm. Eh, varför? Jag blev inbjuden att eh, tala på en eh, politiskt eh, obunden demonstration. Och den skulle handla om eh, den kritik mot regeringen och den oro som många människor känner eh, inför, ja, inför den svaga regeringen och deras eh, oförmåga att hantera eh, stora utmaningar. Och, eh, mitt bidrag handlade om eh, att vi måste stå upp för demokrati, vi måste stå upp för jämlikhet. Jag kritiserade eh, en feminism som jag anser har blivit väldigt extrem. Och eh, medias roll som jag anser inte riktigt opartiskt speglar den verklighet som väldigt många av oss som bor utanför storstäderna Okej. Okay. Du var på samma demonstration så att du deltog inte i den, men du var där och såg. Vad upplevde du på plats? Nej, alltså, precis som den här gången, som förra gången, så var det ju högerextremister som både talade och som deltog i demonstrationen. Skillnaden den här gången var ju att de var väldigt, väldigt många fler, i, både i publik och de deltagande. Jag menar, de som stod och talade med dig där, de var ju allt från uteslutna sverigedemokrater till högerextremister. En av de som stod och talade där var, hade till exempel sagt att antingen ska man slänga ut muslimer, så ska man slå ihjäl dem. Det var Hans herling Jensen. Det här är väl dokumenterat. Du vet ju också om, jag, vet ju, jag såg ju, idag, du har ju, diskuterat det här i diverse Facebookgrupper. att Du visste, du hade indikationer på att till exempel Nordisk ungdom skulle komma, upp, komma till den här demonstrationen. Förutom Nordisk ungdom så kom även Svenska motståndsrörelsen, Svenskarnas parti och så vidare. Och så vidare. Jag menar Hela den här demonstrationen genomsyras av ja. rasism Vad visste och nazism. Visste, visste nej, men, du på förhand? Nej, att... men alltså det, här är ju helt, det här var ingen demonstration mot flyktingar, eller mot migration eller invandrare. Det här är ju en vinkling från media som har valt att ta upp huliganer och motdemonstranter. Vi har alltså inte fått någon som helst medierapportering från själva demonstrationen. Ingen har pratat med Therese och Johan. Det var de som anordnade den. var anordnade Vill man titta på eh, filmklippen så mm, de säga, ute. De ligger de på, ja. på vad Youtube. Är det du, vad, men, vad hade du velat se för rappor rapportering? då? Vad, vad jo, är det? Det, det som vi faktiskt pratade om. Inte att man väljer att fokusera på att det är några extremister som i efterhand drabbas samman, Någonting som inte hade någonting med demonstrationen att göra. överhuvudtaget. När jag kom tillbaka från demonstrationen och får höra och höra se på tv och läsa i tidningarna att det här har varit extremister. Men Menar jag, du att du inte märkte eller såg att det, de fanns, det, det, eh, fanns på plats? Ja men du, de var ju inte ens, Det var ju de som... vi hade det var 150 poliser som försökte skydda oss mot dem. De var ju på andra sidan. De var ju överhuvudtaget inte kopplade till demonstrationen. Ingen ja, medger rapportering. Det här är ju inte sant. Ja, ja, är jag, sant? Bara, jag har en film på min mobil som är inskickad i där 50 stycken huliganer marscherar in mitt framför er. Mitt framför er. Och jag vet, Du har erkänt själv att du hade förhandsinformation att åtminstone Nordisk ungdom skulle dyka upp. Ingen av er... Ingen av er i den här demonstrationen sa så här. Hör ni, vi ni inte stå och prata framför nazister huliganer och sånt där. Vi stödjer inte sånt som händer när man går ut och slår på svarta. människor. Alltså Man slår på människor men, utifrån en hudfärg. Varför det gör, nämnde man, ni inte ens jag men, det? Var inte, det var... Demonstrationen handlade inte om det. överhuvudtaget. Vi fick höra rykten om att de kanske skulle dyka upp. De var inte välkomna. Vi försökte få polisen, och det gick ju inte att äh, få bort dem. Men är det en, relevant fråga? Jag tänker, en dag tidigare så hade det varit attacker. Man hade gett sig ut efter folk som man tyckte såg utländska ut och slagit ner dem. Och det här var då dagen innan. Och sen då, om man ändå ser att det finns huliganer på plats, folk som maskerar sig kunde man markerat på något sätt då? Om du fortfarande du hade absolut. ju rätt att vara på platsen ju... det fanns ett demonstrationssystem men ja. kunde du markerat på något sätt? Gjorde du det? Ja, men fast vi hade ju inte en aning om de sakerna. Jag blir alltså inbjuden att prata på en demonstration. Den ska innehålla eh, den, den är kritisk mot regeringen. Jag åker upp och pratar om jämlikhet. och att vi, det är jätteviktigt att vi står upp för våra demokratiska värden nu. Bland annat för att de ska gälla för de människor som kommer hit till Sverige just nu. Alla helst för dem är det här viktigt, för de har flytt från ställen där sådana eh, omständigheter kanske inte råder. Mm. Och där om man lyssnar på mitt tal så, så pratar jag om just det här. Det är demokrati och jämlikhet för alla. Men vet oavsett du vad? Kan, kan, ja, ja, men... kan hon ta det ansvaret då för Äh, andra kraft som har menar att hon inte riktigt visste skulle finnas där. Jag, jag, jag tror inte på henne. Rakt upp och Jag tror inte på det du säger. Du visste om på förhand. Dels det. Du är medlem i den här arrangörsgruppen. Eller hur? Där släpps... Nej, jag är, in, jag är med i en grupp. Du, ja, ja, och Där släpps aktiva nazister, som absolut inte hymlar med att de är nazister in ja, av smärkt? företrädare det som från Sverigedemokraterna. Mm. Som faktiskt arrangerar. Och plus det, alltså, om jag skulle åka på en demonstration för att prata om eh, öppenhet eller demokrati ja, då åker jag väl inte till en demonstration där det finns företrädare från ett parti som har sagt till exempel att man ska slå ihjäl eller kasta ut muslimer. Det är väl liksom en ja, lite fel forum. Ja, nu är det så här att jag behöver inte ta. Jag legitimerar inte, behöver inte ta ansvar för någon annans åsikter. Jag för, du det i samma sekund tyst, som du jag, på den ja, där Jag tar ansvar för mina åsikter och jag tycker att det här är jätteviktigt. När vi nu har människor som kommer hit från andra länder, då ska samma rättigheter gälla för dem som för oss. Och när jag då står, jag kommer upp. Som en enkel centerpartist och ställer mig på ett torg och pratar om just detta. Lyssnar på mitt tal. När jag kommer tillbaka sen dagen efter så läser jag i Expressen att där har Mona Sahlin, som sitter i styrelsen för Expo och som är nationell samordnare mot våldsbejakande extremism, och hon kallar Eh, eh, vi som deltog och talade för demonstrationen för högerextrema nazister. Men det var precis Fege, fega det var. Det, var precis det var. Fega och usla kräk. Och då undrar jag, hur tror hon att jag ska kunna ta henne på allvar när hon jagar terrorister? Ja, okay. Henrik, hon menar Ja, Hur, jag hur ska markera. hon kunna ta dig på allvar när du ställer dig med högerextremister? –Från den Det var ju inte partipolitiskt obundet på det sättet att minst en av arrangörerna är ju aktiv sverigedemokrat. Hur ser du på det? Ja, jag anser faktiskt att Sverigedemokrater också är också människor. Mm vi kanske ska börja prata med dem. Mm. Ja. Samma svärde på De uh, pratat. Det är att man måste hålla med dem. Det är ju lite material på sin Facebook. Ja, men jag, är inte delar sånt. Och du, jag menar jag inte du, kan ju inte missa allt det här. Det står 300 pers, varav 50 personer huliganer marscherar mitt in framför. Det, det står en stor banderoll med folkförrädare över hela. Det är inte sånt man använder på en demokratisk. Det hör inte, till den. Får inte är det får inte tillåten. Är det Var det ingenting av det här som hörde. Hur många var det egentligen som var där får vi lyssna på er. Det var ju jag ett kunde... gäng pensionär... en ja men Jag tänker så här, Nästa gång det nästa är en sån här demonstration. Går du dit eller har du, vad har du tänkt? Det vet jag inte. Det beror på vad det kommer att Jag vet handla. att du har att du har fått mycket reaktioner efteråt. Jag har fått mycket väldigt har mycket stöd. För de som har lyssnat på mitt tal, okay. som hör, så har det, jag har fått... Ja men det är precis det här. Det här är ju ett sånt... Polarisering i samhället nu. Alltså det är en åsiktskorridor. och jag vet inte Varje gång jag kritiserar den här extrema feminismen så får jag höra att jag är nazist. Snälla någon, jag trodde att nazist betydde att man eh, ville mörda judar och slå ner människor med utländsk bakgrund. Vilket mm, flera som av dem som var där tyckte var helt okej. Okay. Det, det är flera av dem att som var där vi ser när man slog ihjäl judar eller gasade ihjäl dem. Ja, jag har inte sagt det! Nej, men vet du du ställde dig i det sällskapet. Ja, du satte ditt namn på det sällskapet. Och du får ju ta ansvar för vad du ställer dig i för sällskap. Jag får ju ta ansvar för vad jag ställer med och jobbar... Om jag ska jobba ihop med extremister, då får jag fan ta ansvar för det efteråt. efterhand. Då hoppas jag, ifall det var någon i den här publiken som var nazist. Så hoppas jag att den personen lyssnade på mitt tal. För då kanske den kunde ta till sig lite grann av det. Det budskapen. får bli sista ordet. Tack så mycket för att ni kom. Tack.